Jag tänkte att vi skulle, innan vi har det sista stycket av Jakob, be tillsammans. Välsigna oss Gud, allihop, varenda en och allt i oss alla. Fyll oss med din kärlek och skapa glädje. Fyll oss med ditt liv. Det sista, det blir två satser från en violinsonat av Georg Friedrich Händel som kom från Hamburg och levde det mesta av sitt liv i England. Och hans mest kända verk, det känner nog de flesta till, det är ju Messias. Men han skrev också mycket annan musik och bland annat de här sex fina violinsonater. Och vi ska spela de första två satser ur den fjärde sonaten i D-dur. Thank you.
församlingskursen. Vi tänkte så här att den som vill får gärna följa med upp på kyrkbacken efter att vi fikar i lugn och ro och tar lite ost och kex och så här. Och ska vi prata lite grann bland annat om hur församlingen är organiserad och om det innebär att vara förtroendevald i församlingen. Vi kommer bjuda in till en sån här träff till också bort i mars. Det är nämligen så att vi behöver vara många förtroendevalda för att hjälpa till att leda församlingsarbetet. Det kanske inte så att ni tänker kring er själva just nu, att ja, det ska jag göra just nu. Men kanske kommer på någon annan som ni vet. Och det är viktigt att vi är många som hjälps åt att försöka plocka upp de här trådarna. Så att vi också har förtroendevalda, inte bara anställda som finns i församlingen. Men det gör vi först efteråt att vi har pratat av oss i lugn och ro och fikat ordentligt och sådär. Så kommer jag sen att gå upp till kyrkbacken för den som vill följa med och lyssna lite grann eller prata lite grann om det här. Nästa tillfälle annars.